sen kommer corona börja brinna på Uber. Så att där, jag försöker lösa det där genom att ha den här informationen och feminformationen kopplad till tecknet och då i den mån gruppen att fastställa det. Jag har en ganska mycket för mig. Så att det löser jag på det. Sen när det är just själva orden så har jag ju ganska mycket färg. Licensstapeln. Jag säger det, jag kommer nog köra slut på den här. Exempel är Iva här är som kom från samma by som en förfärd. Det tror jag han var stor. Så han var en jättestor publicist och litterär figur. Kritiker, dog 60 eller något sånt. Eller slutade med veckan. I alla fall, han gav ut talking om videos på 50-talet. Som var jättebra i det ögonblick han översatt. De har översatt till samtidigt svenska. Thank you.
Jag tror det blir torgmöte. Se på det här generaliserade övergripande sättet.
Samma person som